och välkomna till Enebybergsgymnasternas våruppvisning 2021. Även i år, för andra året i rad, digitalt. Temat i år är Mamma Mia, med härlig musik och härlig gymnastik. Att den är digital betyder att ni i den här filmen kommer att se ett hopklipp av 32 av våra grupper, drygt 40 grupper, köra Jerusalema. För övriga varv och gruppernas egna uppvisningar så hittar ni det i separata filmer på hemsidan. Där finns också ett härligt bildspel över de gymnaster som i år varit medlemmar 8, 10 eller 15 år. Tänk att vi har så många härliga gymnaster, många åldrar sedan lång tid tillbaka. Med det önskar vi mycket nöje. Jerusalema, ikayalami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema, ikayalami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Daoyami, aikolana, buso wami, aukolana. Ilondoloze, zuhambe nami. Daoyami, aikolana, buso wami, aukolana. Ilondoloze. We'll be right back.
salema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikayalami ilondoloze Shilana, dawo yami, ayikholana, buzo wami, awu.